Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder till varje nyhet, en ordlista där alla svåra ord är förklarade, plus 2 frågor till varje nyhet. Ni hittar rätt svar under filmen i filmbeskrivningen. Dessutom har vi undertexter på svenska och även på andra språk om ni behöver. Dagens första nyhet har rubriken Ryssland får hjälp med soldater. Men först tittar vi på ordlistan. Säkerhetsrådet, det är en grupp inom FN som arbetar med frågor om fred och säkerhet. Samarbete, det är när 2 personer eller 2 grupper, 2 parter arbetar tillsammans mot ett gemensamt mål. Det kan vara samarbete i skolan, företag kan samarbeta och också här i nyheten att olika länder har samarbeten. Hotad är när något eller någon är i fara. Uppmanar, det är ett verb, det är när man starkt ber någon att göra något. Och spända relationer, det är när det finns mycket konflikt eller oenighet mellan parter, mellan länder. Nyheten lyder: Nordkorea har skickat 10 000 soldater till Ryssland för att hjälpa till i kriget mot Ukraina. Detta uppger USA och Sydkorea. Både USA och Sydkorea uppmanar Nordkoreas ledare Kim Jong-un att återkalla soldaterna. Återkalla betyder att ta tillbaka, skicka hem soldaterna igen. Robert Wood, representant för USA i FNs säkerhetsråd, säger: Jag tycker att Kim Jong-un borde tänka efter noga innan han gör något så farligt. Sydkoreas ledare är oroliga för att samarbetet mellan Ryssland och Nordkorea hotar säkerheten i den regionen av världen. Det befarar att Nordkorea kan få vapen av Ryssland i utbyte mot de här 10 000 soldaterna. Nordkorea och Sydkorea är grannländer på Koreahalvön i Asien. Och länge har de här 2 länderna haft spända relationer. Ukrainas president Volodymyr Zelensky har också varnat för samarbetet mellan Ryssland och Nordkorea. Varken Nordkorea eller Ryssland har bekräftat uppgifterna om samarbetet. Alltså de har inte sagt att ja, vi har ett samarbete. De är tysta. Då kommer vi till 2 frågor om nyheten här. Hur många soldater har Nordkorea skickat till Ryssland enligt USA och Sydkorea? Nummer 2. Vad kan Nordkorea få i utbyte mot sina soldater? Titta, gå tillbaka och lyssna på nyheten en gång till för att träna hörförståelsen och svara. Vi går vidare till dagens andra nyhet som har rubriken Katten, det mest populära husdjuret. Ordlistan:
har vi ett husdjur. Det är ett djur som bor med människor i deras hem. Till exempel en katt eller hund. Matte, det är ett ord som vi använder för en kvinnlig ägare till ett husdjur. Och husse är ordet vi använder till en manlig ägare till ett husdjur. En norsk skogskatt, det är en katt som är en speciell ras från Norge, som är Sveriges grannland. Undersökning är en studie som samlar information för att få svar på en fråga. Agria, i texten här i nyheten, är Agria ett företag som arbetar med försäkringar för husdjur. Man kan försäkra sitt husdjur om det blir sjukt eller skadar sig. Då kan man få ersättning och hjälp ekonomiskt. Sällskap, det är något eller någon som är med dig och gör att du inte är ensam. Nyheten lyder: katten är Sveriges mest populära husdjur enligt en undersökning från företaget Agria. I Sverige finns det 1,6 miljoner katter och många svenskar älskar att ha katt som sällskap. Ett exempel är katten Nemo, en norsk skogskatt som bor med sin matte Stella i Göteborg. Nemo är snäll och följer gärna med Stella överallt. I över 30% av hemmen i Sverige finns det husdjur. Och de flesta har bara en katt, men vissa har 2 eller fler katter. Hur ser det ut i era hem? Har ni några husdjur? Har ni hund eller katt eller fiskar kanske? Eller andra husdjur? Kanske fåglar, vad vet jag? Jag personligen är allergisk mot pälsdjur, så jag kan inte ha något husdjur. Speciellt inte katt. Det är jag superallergisk mot. Här kommer frågorna till nyheten. Hur många katter finns det i Sverige enligt undersökningen? Fråga 2, eller fråga 4. Vad kallas kvinnliga och manliga ägare av husdjur? Alltså, det är 2 olika ord för kvinnliga, ett för kvinnliga ägare och ett för manliga ägare av husdjur. Innan vi går vidare till sista nyheten vill jag stolt berätta att min studieplanerare är klar. Det är en studieplanerare för svenska. Den har grammatikregler, grammatikövningar, studietekniktips. Den har 21 skrivuppgifter som ni kan träna på. Där finns språkutmaningar och textmallar och exempeltexter på 8 av de vanligaste texterna man tränar och skriva i skolan på SFI och grund. Och dessutom finns det många viktiga resurser för din språkutveckling. 119, ni kan klicka på det lilla kortet uppe i hörnet och ni kan också hitta nedladdningslänken under filmen. Och man laddar ner studieplaneraren som PDF och man kan skriva ut den eller man kan välja att skriva direkt i dokumentet. Då går vi vidare till den tredje och sista nyheten och den har rubriken Många döda efter oväder. Och tittar vi ordlistan, oväder, det betyder mycket dåligt väder med starka vindar och regn. Översvämning, när stora mängder vatten täcker marken och orsakar skada.
Containrar, det är stora metallbehållare som används för att transportera gods och varor. En container. Vi kan också slänga saker i containrar. En borgmästare, det är den högsta politiska ledaren i en stad eller i en kommun. Räddningstjänsten, det är en personer och organisation som hjälper vid nödsituationer. Typ brandkåren, de som kommer ut och försöker rädda människor. Helikoptrar, en helikopter, det är en luftfarkost som flyger med hjälp av roterande blad. Landssorg, det är när ett land minns och hedrar och sörjer människor som har dött. Och det gör man genom sorg. Så sorg, det är när man är ledsen. Så landssorg. Valencia är ett område i sydöstra Spanien som drabbades hårt av det här ovädret. Då har vi kommit fram till nyheten. Efter kraftigt oväder, ett kraftigt oväder har drabbat sydöstra Spanien. Särskilt i Valencia-området där kraftiga regn har orsakat stora översvämningar. Ovädret kom så snabbt att vattnet steg 3 meter på kort tid. Och många människor, hus och bilar, som ni kan se på den här bilden, drogs med i vattenmassorna. Över 100 människor har omkommit. Omkommit betyder dött. Och många saknas fortfarande. Räddningsteam, inklusive soldater, brandmän och poliser, arbetar med att söka efter överlevande. Överlevande, det är människor som har överlevt. Och helikoptrar används för att rädda personer som har sökt skydd uppe på hustak. Spaniens regering har utlyst 3 dagars landssorg. Vädret väntas fortsätta med regn och i andra områden som Castellón och Tarragona-området. Då har vi kommit fram till frågorna och fråga 5. Hur mycket regn kom det under det här ovädret på kort tid? Hur mycket? Och sista frågan. Vad använde räddningstjänsten för att rädda människor som tagit skydd uppe på tak? Ni hittar rätt svar under filmens beskrivning. Tack för att ni tittade på Nyheter på lätt svenska. Vi ses i nästa avsnitt.